Välkomna till gamla fotbollsvännerträffen i Rensta. En mycket välbesökt kalas. Vi har Hilda. Det var en av vännerna som kom. Och sen har vi den bortsprungne Frasse. Som nu har lämnat. Det... Nej, han sitter här lite längre upp. Nästa år vid den här tiden. Det är faktiskt badkampen i vattnet. Och Valman har badat redan. Men era jäkla idioter, varför kom ni inte? Tack så mycket. Badbussar ifrån Kilcentrum och hit. Fram till 10 september i alla fall. Jag och Bosse har varit på Ättestupan också. Det var mycket trevligt ställe. Ni har gått miste om mycket, hela förbannade svin. Fy fan. Jag är inte bitter. Du får väl säga vad vi ska göra nästa gång då. Nästa gång har vi ju tänkt att vi skulle... På en porrafton. Ja, en porrafton. Med mycket sprit. Med mycket sprit, ja. I en mörk källare. Start klockan 12 på natten. Vi kommer bjuda på gratis hembränt från första bästa garage. Och så kommer vi bjuda dit några bedagade kvinnor som ska klara sig. Kanske det kommer mer folk. Vi får se om det kommer mer folk, ja. Så bitter är vi nu när vi står här i solen i Rensta. En mycket vacker ställe. Men tack för idag. Och hoppas ni kommer på nästa träff. Spritafton annonseras på hemsidan. Hej då! Tack så mycket!